Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här dagen om Digidel och digital delaktighet som vi har tillsammans med .se och SKL. Det är jätteroligt att se er allesammans här. Jag vill också säga hej till er som följer oss på livesändningen här borta. Vi kanske kan filma publiken så att de som följer oss på nätet kan se publiken. Det är i varje fall jätteroligt att ni är med oss idag. Ni kan också följa oss på Twitter under dagen. Här har vi adressen, hashtag Digidel 2013. Och vi har också förstås ett nätverk där man kan koppla upp sig. Det är internetdagarna och lösenord ind12-se. Så att där kan ni koppla upp er nu, det ska fungera väl. Jag heter Kristin Kersi Ingels och jag är kanslichef för Digidel 2013. Och vi i kansliet vi tycker att det är fantastiskt att det äntligen är den 22 oktober. Vi har längtat efter idag att få träffa våra partners och eldsjälar, ni som är Digidel och även ni som är nyfikna på Digidel som är med oss under dagen. Det är ni som driver arbetet framåt. Då ska vi se. Jag tror att ni är lite nyfikna på varandra också. Så jag hade tänkt att be er att ställa er upp när ni känner er träffade. Och tänkte att vi ska börja med att be biblioteksfolket att stå upp. Så vi får se. Har vi något biblioteksfolk här idag? Oj, det hade vi verkligen. Varmt välkomna ska ni vara. Har vi några folkbildare här? Ja, men titta, det var många folkbildare. Välkomna. Offentlig sektor, kommuner, regioner, myndigheter. Är ni här? Ja, men det är ni. Vad roligt. Ni är också varmt välkomna. Ideella organisationer, andra ideella organisationer, till exempel Seniornet. Har vi er här? Det har vi också. Många det som är här. Näringslivet. Har vi några företagare här? Ja, men titta. Många från näringslivet också. Välkomna forskare. Har vi, här vet jag en. Här sitter Olle Findal. Någon annan forskare? Här har vi, välkommen. Politiker. Finns det några politiker här? Ibland så finns det ju fritidspolitiker till exempel. Nej, det hade vi inte så många. Inte här, kanske på nätet som följer oss. Men ni är alla hjärtligt välkomna. Det kanske är någon som inte har blivit uppropad än. Är det det? Så får vi träffa er i pausen. Vi vill ju förstås att ni passar på att träffa varandra under Digideldagen och passa på att nätverka. För det är det som är finessen med Digidel, att vi möts över de här stuprören som vi jobbar i. En sista vända. Har vi några partners och eldsjälar här i Digidel? Ställ er upp. Det har vi. Ett stort gäng. Och alla som är här och är nyfikna för första gången, vill ni ställa er upp? Nyfikna digidelar, ja, men det har vi några stycken också. Så, då har vi haft lite morgongymnastik. Vad bra. Välkomna. Idag ska vi levla upp. Det är det som är temat för Digideldagen. Och det är så att vi har fått en hel del reaktioner på det här temat. Många som tycker det är positivt och andra som undrar vad är det för språk ni använder egentligen på kansliet. Och då tänkte jag säga hur vi tänkte. Vi tänkte så här att nu har vi passerat halvtid i kampanjen Digidel. Och det är dags att ta nästa steg. Att skala upp projekt, möta nya målgrupper och helt enkelt komma vidare. Så det är det vi vill göra under den här dagen. Vi vill träffa på projekt som har kommit en bit på vägen så att vi kan ösa på inför sista året 2013. Idag så har jag vill visa målet i Digidel så att alla är med på det först och främst. Målet i Digidel det är ju att vi före slutet av 2013 ska få ut 500 000 svenska på internet och kampanjen lanserades alltså i april 2011. Och då är det säkert många av er som undrar hur går det då i Digidel?
Jo, det går bra tycker jag. Vi har 300 partners i Digidel och det är faktiskt så att den 300:e partnern kom med här i helgen. Så det är ett faktiskt antal, 300 partners i Digidel idag. Det är fantastiskt. Vi har 45 eldsjälar och då vet ni att en partner, det är en organisation, ett företag, en myndighet som vill vara med och göra insatser för digital delaktighet i Sverige. Och en eldsjäl, det är en privatperson. Och Digidel finns i Sveriges alla län. Ni går ju in regelbundet och rapporterar in era insatser på digidel.se. Och det är fantastiskt att idag så har vi kunskapshöjande aktiviteter inregistrerade på digidel.se för 91 726 deltagare. Och det tycker jag är värt en applåd. Det tycker jag. Utanför här idag har vi Chris och Elin från support, från .se support direkt, som kan hjälpa er om ni vill ha hjälp med att kanske lägga in några insatser eller ändra någon kontaktperson eller någonting annat. Så finns Chris och Elin här utanför under pauserna. Då ska vi se, då är den stora frågan, är vi på väg att nå målet? Och den som kan svara på det är Olle Findahl som idag kommer att berätta om statistiken i den pinfärska rapporten Svenskarna och internet. Välkommen upp!